Nasia. Och Nasia kommer. Han är fallande. Hej tid. Vi får börja efter nu. Så det är välkomna att komma in i salen. Ja, och vi får att börja vi att synja samman. Och vi synja ber gode lov och höjer. Tältmörn sig. Han kommer brännande. Det är han. Var sitter tältet? Nej. Ska se henne. Ja, vi skulle ha texten på skärmen så där blir det klart så får vi det synjas. Det kommer finna dig plats. Jag kan ju. Extremerar. Jag har inte skiftat. Svein, du sätter sig. Mike Studion. Ja, super. Yes. Ja. Okej. För det syns jag. Sinje hast han så gjort så för
samme glede kjenner. Sal og sin i endorfin, mot hjärsta famnar honom frem. Det god en lov og høyer, det god en lov og høyer, det god en lov og høyer, det god en lov og høyer. Lät allt som fagna navn i hans, ljøse myrske verja. Lät ötlo i känna andans kraft, hindlig att båska berga. Två bokstav och i man kan, du Krister Herre i öjna hand. Begode lov och höjor, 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 begode lov och höjor. Just vad jag säger till kun, så kommer Arnbjörn. Hej. Då ja, och det var inte alltid syns det här ja short. Och ja, tas för hända nu till att Erika kommer börja möta vid bön. Så har vi luggat några lösningar Arne som jag glömde i förlöte. Till att omsättning eller translation. If jag ser det bara ett sekund, jag hade gift mig att se för sekund. Translation is out. Så är det gång den sekund. Ja. In the hallway, there's translation out on the hallway on the table where you'll meet a guy named Peter and he will help you use the translation device. Yeah. Og så skal jeg også løse at møter streama av EVR. Så hvis du kjenner noen som hei vilja verger, eller noen som tid halta tøymere for vi så kan du skrive til det. Men ja, og at her oppe men at det at her bønner og samtalerom oppe og i badnansing, som kallar det sekstole til teaterfyr, vi kan testa. Og morgen, jeg får faktisk takk til løsningen nå, første gang 17. Morgen blir Q&A her, på Patreon, og tar vi alle fellesskapene vi, og minst ikke om jeg just er veldig vant til å være, kan jeg fra. Ja, men tas for henne nå til at Erika kommer bli bøn, og så får vi da Cynthia Sinter, og så får vi et video, og Cynthia Moore, og så kommer jeg. Ja. Ja, jeg skal bare sette det ned her en senter. Gå god, jeg tørster for jeg vil kunne møtes etter her til 17 løtene. Jeg tørster for alle følgene som er kommet. Jeg ber for øynekvøren som er her, at det som skal komme fram. Her er paddelen, at jeg skal tale alle øynekvøren og ordentlig fære inn i hjertet. Jeg ber for tøymen som skal ha vitsport, og hun skal ha et år. Her er paddelen, at om det er nervøs eller annet, at du skal bare ta det borster og bare ta seg i kjøkken til, og det skal bare lyde til å ta det god.
God, takk for at du takk for så stor du så god du og takk for at bare vi tar mulighetene å møtes og samles om det, og jeg ber bare for jeg ønsker bare minnes til at til det viktigste, til to, og at vi skal fylle seg her og godt. Men ja, takk for bare for at vi kan samles. Jeg ber for møte noe her, det skal være godt, og du skal tale, og du skal bare være her, og at samværen at han har skal være god. I Jesu navn. Amen. Hej, gott du inte fick skia. Ja, nu har alltid utsrunden också väl bråten ikväll. Så vi får bara fortsätta. Och ja, vi får synja samman. Och då är det dåligt att jag hör att det kan synja så väl vid på en vägen. Vi får synja You Are Holy. Så, hoppas allt. Och det är lite festligt att synja. Och så är det och snällvårligt. Det ska vara plats till allt. Och också, så att jag kan bara synja samman och också om åren. Det är inte bara fjäs, men det kan gott vara stort lite att lugga väl, så att det inte är fjäs. Ja. Oh
praise. You are King of kings. You are mighty God, Lord of everything. You're Emmanuel. You're the great I am. You're my Prince of Peace. Who is the Lamb? You're the living God. You're my saving grace. You will reign forever. You are ancient of days. You are Alpha, Omega, beginning and end. You're my Savior, Messiah, Redeemer and friend. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Stor din trofeste. Så kommer et video.
just når det passar. Hvor kan det være filosofisk grunnleggende skepsis om endamål og mening i livet og allheimen og alt det. Og kanskje så ganger skole og hørt og tid. Hej, jag ska bara introducera detta video här stått. Det är ett video från Simon och Annike Flanagan. Hvis du läser bönlödna, känner du bönlödna? Hur snäggar du kan känna? Där är det gått. Äntligen brukar bönlödna. Jag tror det går resurser till att fylla vik för att mission och i förska trobar. Annika och Simon till stand då här. Hvis du tittar för det här bönlödna för november. Det stannar för söndagen 16. Det sänder inte det hända mannen till känna gruppdate, men vi får ju stå. Annika hon är dotter en first controller som heter Sonne Paulsen som sen kom så var trooper i Papua Nya Guinea och Ecuador till en sätter en samling av stone samman vi en timme och i Mangseng. Han är Sonne är lärare i Norcos College. Och Annika och Simon de giftes som så ju video någon till George Ava för som trooper till Mengen och en annan attabölk i Papua Nya Guinea isne. Och en sank hon blev sett av stone. Det som hände det att Tim Sugar fram videon till att han nyspelade inte men dötte där efter fick en dotter som heter Karis och hon är en vanlig hjärtafel och som man sa att Arne var född och då hon var 2 dagar gammal så hade han öppnat hjärtaoperation och då hon var 1 år gammal så han återvände öppna hjärta och för nek så hade det säkert fokus att det var akkurat tro på karriära och där fick förrarat affära närgastan alltså det har vi döttren just här ute av land här som det hon inte kunde vara tatt vi lackna hjälp och Papua Nya Guinea och det djungel Papua Nya Guinea är det här som du har tatt vi lackna hjälp men det djungeln och grar tar han inte bi för Karis och hon blev verkligen frisk och då det fick de boyna så packade de taskarna för träd och får åter till Mengen och här som det så viskut det och i mittlar tog här är en sankma stone sätta stone men som de så inte att hjälpa och ska bonast som inte att hjälpa till att de kunna sätta sin egen lashle att de kunna sända sin egen trooper ut som att de kan sätta så att det är något som kommer att placera stone fiska för minnen och när så igen så blev nog testament i omsätt till Mengen så be egentligen för samkomne och för Simon och Annika. Vi ska ha så tjocka fler video det är som kommer nu till stort och lustre sin draw tar arbete så har det en Vimeo kanal som heter Declaring the Gospel av Vimeo. Gör så.
4. Vi får synge sammen. Han var heldig fast. Skjermeren er sløkna. Jeg vet ikke hvor. Ta utkikk mun til Jesus heldur fast Forsting herjar møtes vøy Han heldur fast Orsti og at verja bor Kjenne hverja last Og hjärsta fyllt av sorg Han heldur fast Nästa vers. Fröje Gud sin frälste Kristus heldur fast Kimstorren så in han världen ber Han heldur fast Rösta plats och fjollar han Hot till känta sans Dors käpp ur hitta och land Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui nui min och älskar mig Han heldur fast Fyre med sutt liv han gav Kristus heldur fast Utstiga mot skuldar brev Han heldur fast Trestur färre samut sen Genji honom last Kommen heim han suttja sen Horstur barn på last Han heldur fast Han heldur fast Tui nui min och älskar mig Han heldur fast Han heldur fast Han heldur fast Tui nui min och älskar mig Han heldur Ja, Arjen Rene kommer upp så syns jag vid How He Loves. Ja. He is jealous for me Love's like a hurricane I am a tree Bending beneath The weight of his wind and mercy When all of a sudden I am unaware of these afflictions eclipsed by glory And I realize just how beautiful you are And how great your affections are for me Oh, how he loves us
is jealous for me. He is jealous for me. Love's like a hurricane. I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I am unaware of these afflictions eclipsed by glory, and I realize just how beautiful you are and how great your affections are for me. He loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. And we are his portion and he is our price, drawn to redemption by the grace in his eyes. If grace is an ocean, we're all sinking, and heaven meets earth like an overseeing kiss, and my heart turns violently inside of my chest. I don't have time to maintain these regrets when I think about the way that he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. He loves us. He loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. Amen. Just väl den. God kvöld. Ja. Jeg spurte meg av vitt spår, og det var veldig øyelig feien. Men så sa jeg på en veginn at jeg visste jeg skulle vittne om og så hørt, men jeg har heldigvis alt jeg også har vittne om. Og til det at jeg som øyelig unge faktisk ble frelster, jeg var jeg minns ikke hvor gammel jeg var 5 eller 6 år, da jeg bor i Danmark, og jeg har søndagsskola av en samkommer i København som heter Kristna Ståa, som de kan kjenne. Og vi tar da ved en søndagsskola her. Så det er ringt vever. Og jeg minns at jeg var så der benchen tårene slå, og jeg fikk sjåv i og sørt, så jeg fører opp og fører til foreldrene kommer her, og sier mamma jeg tar ikke sova, og så minns jeg ikke hva vi da tog oss om, men vi kommer å prate om det som vi hadde lært i sånn da skulle han dagen.
og at jeg kan møte Jesus i hjertan. Og jeg har alltid så gjerne ta nok sikkert at så gjerne har vi vært prester. Så vil jeg så da ofte være tror jeg vi også at jeg har nok vært alt for unger, jeg har skilt alvoren ut i, og hvert man tenker med ut, altså hvor størst det er. Så jeg har alltid sånt som da jeg gikk i ett skole i Marjager. Ta ble det faktisk en ordentlig personlig trykvinn her i dag var utan mamma, pappa og utan hjemmesamkomna. Jeg er faktisk det og sjølver i Danmark, og det er bare med til meg og god. Det har tatt at ble ordentlig personligt, og blir jeg lære ordentlig god og forhold til meg og god. Det ble mer alvorligt, og også mer om det, og sånt. Og i kjøkken livet som kommer her, så har vi alltid vært så takksomme for at jeg kan heve øyn, som jeg kan fære til, ta i sirkjen, eller ta i gledest om akkurat, eller ta i benchen. Ta det alltid godt å heve øyn som man kan fære til. Vi ødlån, uansett hva det er. Men til slett ikke alt vil jeg lagt meg minst til det. Jeg er som oftast minst bedre til å fære det god ta i kjetter enn ta i glav. Som er uvanlig til meg. Og jeg vil si om østene, det som gikk meg just nevnt i jar, da er han etter vi at færre nian av fjallet var det i jar. Og han nevnte det var om versen stod i oppe, at ta i Jesus bad dem å komme, eller bjør dem støvn og nere i fjallen, og her stod at henne et på lærersvenner for til Jesus her på fjallet. Han ber om komme av fjallet, at høyre lustet ser. Og lærersvenner, som jeg kan si, så gjør det tar til å komme, og til å komme og høyest. Her stod at det var bare et på lærersvenner til Judas, han var ikke. Da fører og selv om Judas ikke kom, og da fører og selv om folk rundt om Østen rundt og flere dem at Jesus han er ikke han som han sier så videre. Og jeg har alltid at det er en god mynd tilbake av lov, da jeg også om det, at vi synes at ofte som et strøy affære klatre på i fjall, jeg kan gå i fjall, og så ser jeg Østen er kanskje ta i folk grøper, det er slett ikke flott på fjallen, eller sånt. Det er slett ikke verst det affære oppe. Da er det lettere til å åpne bare stand til nere og også, vi tar det godt, pjøs ikke på fjallet, ja. Det er så strevet, og er ganske nekker forringer, og ganske lettere til å åpne også, ta en vei inn. Ja, så valgt 2 vers som jeg får bli opp nu. Det første er Matteus 11, kapittel 11, vers 28. Jeg har alltid bestemt, jeg har just nevnt det utgjør, hvis jeg ikke får helt skøver. Kom her til min alltid, vi strevas til å være tungt at bære. Jeg skal gjøre det ikke kvile. Og faktisk et annet Arjen, som stender i 4 Thessalonikerbrevet kapittel 5, vers 18. Takkje i øtlom føren, det er vilje gods, vi tikkun i Kristi Jesu. Og jeg også jeg spør i versen at God, han vil alltid ha okkon tilsyn. Han vil alltid, hvis jeg husker det første verset, han vil ha okkon ta vi til hava tungt av bæra. Da bjør han okkon, sier jeg kom til morgen. Jeg skal gjøre det en kvile. Og
och hinnom att vi alltid för jag känner det touch i öllum förun, alltså touch under öllum omstånd. Jag vill säga kvart er. Så ska vi tacka Herren för det. Och ja, att God han vill alltid ha oss till hans vilja att han vill ha oss ta vid vilja 2 dagar byrå han eller sån här och ta vid jag vill tacka för det. Alla vi gör det med oss honom och det är så gott att kunna ha en God som alltid vill ha oss till hans här. Det är så dåligt att veta att han ständigt är klar och han är klar att tacka mot det tusen att säga. Jag har sagt efter jag har sagt om vi är chat eller om vi är glad. Och jag har ju en som säger Arne är en tendens till att fälla god mest ta er chatter. Då jag tar jag som prov för hjälp, tar jag glädjer, tar jag där som är klar till självor och ta glad med att tacka till som faktiskt ger mig glädje. Och ja. Jag har det som jag vill komma fram vid här berättat att vi må minnas till att färra till god jag vill säga kvart är vi strujas vi eller inte strujas vi. Jag vill säga kvart är men det kräver bara att vi tar det första steget vi börjar att gänga ner en fjäll som en mynten som är vänja. Att vi inte lustar efter har med någon men vi siktar bara upp efter och så att Jesus ständer här säger att han vill faktiskt ta sig av oss. Han vill ha oss. Ja, jag har alltid haft det. Det är alltså jag ser att jag luggar ner till min sjals till att så sjukt detta. Så det är inte som jag kommer att lära det. Så det ja. Jag vet inte så det är bara en sån uppmuntring till att dela stund. Tack för det. Tack för det, Anna. Och ja, nu får vi att synja sönder så att natta. Så kommer Aronsås väst att ha ett år. Så ja. Så för ja. Guds kärlek är ett under. Sanken säger så väl. Ja, vad det är som vi bygger att det är Jesus som dör för oss. Vi så chansar kärleka och det sänder en god värst kärleka så vi att Jesus dör för oss med vid en vår syndare. Och det är ett under så det är ett under att god valde att offra sin son för oss. Och det är bara tog att vi kunde komma till god. Och det tog vi kunde pröjsa honom och jag hoppas att allt det som är inne är frälst. Att det har sett tycker alla av Jesus som tycker är frälsare. Och hvis inte så kunde det göra det kvällt. Och ja, lät jag bara pröjsa honom samman. Och vi har synkat där så kunde vi det nu. Vad det är god och just. Vi fortäljer det. För de som kanske inte vet det. Ikke har hørt. Välkommen att rösa dig. Guds kärlek aldrig att kan fäta och ett offer störs och i några son och i dig jag vill det läta av krossen och kvar på ena svar på
sorg mot dig jag veta. Herr Jesus, synda skuld, her och måtte bära. Han loja måtte spott och ha, och torna grundor välja. Moj synda bär och inälde han, a krossen sära planta. Vid dig ja hans liva kan, hans frälses märke bära. Oj rosen ökron öron oj första mig och välden. Fulla kampen lusens sted, vi Kristi kärlek källor. Fui struika sen och han verkar, inte void att slära, men åkte void av hjärsta nu. Min fortsätt där han fällde, fui struika sen och han verkar, inte void att slära, men åkte void av hjärsta nu. Min fortsätt där han fällde. Lampe värdigt er. Jesus etter takken, at du krossens pøyno bær, at la møyna synd og skam, og i kærløyka, og i næje døyra bær. Kärleken moldur, allt du varst att frälsa mig. Rönsa vår stande här, till lyfte fyra djävin väl omkring. Lampen värdigt
Ja, gott att jag går vinner och köra stativ upp där man så resistent där man torskar där själv. Ja. Så det man då är det. Så lös. God kväll dit. Det var gott att vara här. Det det allt och det är sån samling som är där. Och ångsten så känner man sig center. Jag vet inte. Det har kommit upp på Bågalsår. Det är större än jag färd om och man fängar till Georgia för man kommer upp här så jag hoppas att det också kommer på sur. Jag har alltid det nog så passande att börja vi fortälja det kvarjere. Jag är Jarn West och är född och uppvuxen i Klagsvik och har bo nekvastan i Klagsvik och Åttalanda. Men allikevel har uppvuxen jag med mest av kvad Jesus är för jag och är det bara hon att tacka och är ju det. Och kan ju det vittna flickorna det är frälster Anaje och av trygg bära i Kristi Jesus och bära sambarskriften och bära landsar. Och så där är landsar är ju just det som är bär fram i kväll. Och det är gott att det har blivit uppvitt på nöjsne. Det är vi att man ständer inte som en sån som alltid är stor på sitt liv och vet allt och vet svär på appspårningar och bara dår allt och lever perfekt och ångar det ju något ströst. Vi är inte släsch så stant här. Men mer som kanske inte nördade fakta, men för omlöj 500 år så igen så var trobåten och för en manna så igen så hade vi det som kallar för en trobåtarvike. Här slogan i över själva trobåtarna är att god dör för syndar. Och det är vi stannar vittna att Jesus är det för mig. Och inte som om att det är av mer så. Texten som jag lägger gå fra är Lukas som jag kan just ur Matteus 28 under 16-20. Och ångsvägna på en annan inte annan mata i mun till att det är för att säga något som helst överhuvud inte, men mer kanske ett annat aspekt. Jag börjar bara att läsa ur Matteus 28 och dåligt att det görs så folk får bli upp. Jag hoppas det där Bibeln det är väldigt glad för det. Matteus 28 under 16-20. Ja. Skriften säger så lös. Men hinner 11 lärsvänner förut till Galilea till fjället Jesus sig sett dem stävne. Ta där så han tillböter han men som rivavust. Tasta Jesus fram, tala ett och säger: "Mer ger vi allt vald i himmel och gör, färre tog ut och ger all folkaslut lärsvänner. Då betar till namn färsens, sonarens och hela antans och lär tar halt allt i av poetikon och ger vittikon alla der lukat lända till görne." Och medaljen är ting man kan ta på sig en sån eminent enormt gåbon text som är där. Men till några ting som jag lägger mest till. Nu där vi tar en sån här tro på stävne så halt jag till ett ordentligt gott huvud att söka kvar tro på han är oihes ner kvar det är stora boy handlar om. Vi lägger mest till i under 16 att lärsvännerna är toucher. Det börjar alltid vi är det toucher. Att vi säger ja fräkna. Jag läser vi under 16 och säger men hinner ett för lärsvänner förde till Galilea till fjället här Jesus säger sett dem ställena. Man bjuder inte vara lärare i gryskon eller något för jag skiljer det att Jesus säger möt mig i Galilea, möt mig upp i fjällen och tar för och akta vi han. Tar akta vi han, tar vi det som frälsaren gav tajmon på om. Så tar vi toucher, så vet något som skriver till att han fjärra tar vi toucher. Så läser vi är under sejan tar självan tillböter han. Lärsvänner tillböter han. Vi så jag lärsvänner tillböter han och så här ser Guds män eller Guds tjänstmän som vi tar vid jan det och där utanför gången och jag kan ju själver och alla hinner. Hur så tar tillbe god och kostar älskan, kostar aktan, kostar och så inom löve bara vittnesbörd eller bara bra av att här är god arbets och att tar aktan. Och det är det öliga största problem och guilty as charged östen kommer att man lyckas som angstande glömmer eller spöjplen man glömmer att bya och ta tingsne så lyckas näkt man själva som man säger att vi tillber han. Det är extremt relevant.
Så läser vi runt 18. Tar står Jesus fram, talar till torra och säger, mer ju allt vad allt i himlen och gör. I omstånden så fascinerar av det när Jesus talar till torr och att lärsvännerna lust efter honom, att lust efter honom samman. Vi läser på en där att lärsvännerna kunde lyckas när bara hoppa på korruptionsvakten och snuta han och inte färra. Men ständer det och i ofta bibeln att det ständer vid skräskrift så väntar det liksom att hade. Vi tar färra och röna snuta vid pengon men lärsvännerna. Lärsvännerna täcka lot och i som samma Jesus tar lust efter honom, tar lust att samman. Så för jag tänker att det samman om lärsvännerna är tötjer och tar tillbea och tar täcka lot. Och så är det kanske att han nog den största biten man kan täcka i som skriftbrott och det som kanske gör det allra mest hövbrus där man ständer och ska utlägga och så ting. Här ständer vi så som vi det kallar för det stora boj eller missionsboj, the great commission, missionsbefallingen eller vad det är för vilja kalla det är att vi örnde nöjtjan. Färre tog ut och ger öll folkaslut lärsvänner, döjbetar navn färsen, sonaren söjla antans och lärde halda allt i avbojtekon. Så färre ger döjbe och lärde. Vid öll som sitter där, öll som är godsbötna hans är större näje. Vid öll kunne och vid öll oja att färra. Det är inte att öll tjäna lyka och öll pratika och öll lära och öll vi går bara så färre åt om så jag vi så imens det att fast tjäna men vid öll oja att färra. Vid oja att döpa, vid oja lära och det är sån exponeringar man kan sätta men i sista ända så bottnar allt i tog att god säger det. Och man kan bli via spyrja och hvis man faktiskt tycker sin rättres ner texten så får vi faktiskt svär i texten kvui vi skuld. Här ständer mer är givet och gör det atjan. Mer är givet allt vald och i himle och gör färre tog ut punktum. Vi är ju i hans frälseatlan, men han är ju en kontroll och han står heter allt Guds arbete, men vi är en parströs ner. Och ofta det ser vi att också det är sjukt, det är det största och så. Vi ser näka så heter det. Det är helt otroligt att sådana lilla prickar, sådana lilla otöjande plätter som Aron Westkavra vid till. Jag vet som Gudsböld kommer att parstra ut i hur så störst är det här inte. Och för en glädje är det inte att det är oipetesta att kunna ha så nek för godstjänare vi och kunna utanför. Som har simpelt lagt har lov nyer för att ånder kunde komma att känna att det är öjnaste navnet som kan frälsa. Och det är närmast så största suttja till att Guds sår vänder all trun tömt efter. Men så är det kvi geres trobarnen som är det här och vet jag inte. Eller kvi har dess fällskapner. Kvi gera det där gera. Är det sikkert näksvär på allt och vittnesborden hade varit längt ut av natten så vi skulle till hörst alla grött fra kvi tar gera det där gera. Men då alla är kallar tog att året blev boa, tog det blev då man pratika. Jag hade det värsta vi lugga bli till Rombrav 20 under 14 och 16. Ja. Rombrav 20 under 14 säger hvordan skulle de nu kalla att han och det inte är kommit tryggva? Hvordan skulle de tryggva att han och det inte har hörst om? Hvordan skulle de höra åtta onker som pratikar? Ordet säger så kommer ta tryggven av tog som pratikar verer och det som pratikar verer kommer vi året Kristus här. Blir jag lycka efter till Matteus 8:28. Vi kommer till det sista verset och ges ner bråten nu. Under 20. Och som gör en väldigt av tröstångsten. En väldigt åkan. Och åter en årsök tack. Och åter en årsök till kvui
vi öll skulle färra utan någon vid ena för färra. Här ständer det ju 20. Jag har alltid läst på något nöjsne. Färdig ut i ett folkasle lärsvunnar, döjpet och namn färsen, sonaren så antans, och lärde halda alltid av boetikon. Så kommer det som jag också. Och vi tikon atlar dejar lojka till enda tojarenar. Att han har vitt har lyst av väldigt brott och om att vi skulle färra, vi skulle göra, vi skulle döjpa, vi skulle lära, vi skulle såna ting och hvis en nekar er bare heltene lykkes med og hoksar, dette føles så, jeg vet ikke, det som du vil bombardere med noen ting som du skal gjøre og så videre, så minst til at det som vi ødler kattler til å gjøre, at det er noen at færre, det kunne vi godt gjøre, vi godt med til han vi og atler det er lykka til enda tøyerne. Vi färra inte ut i näkra tjänste för Guds arbete i och egna måste till värda och i och egna måste så var det överhuvud inte för det släkt inte. God vi och till ända till er. Bibeln lär det att han har ett namn som heter Emanuel och Emanuel rotlar god vi och god vi och. Men så kommer han så säger han stora spårningen att färra vid färje alltså själva färje vi tök för han där kan vi låta hans arbete lusta vid efter honom ställa vid på att han i kontroll och att han håller öllon hemmen uppe vid synen rättvis och sånt. Lukas nästa som heter predika till moin det är en predika till mig själv och predika väl till mig själv så väl jag att onker hoksar om stinsne. Inte jag säger det, men till Bibeln säger det. Till Sverige är alltid till jag god säger det, att det vast. Och men jag vet aldrig glömma att tacka god för hälsa Guds tjänstmän som vi har här ute. Men som lägger sitt liv ner för att andra skulle komma att känna att det är enaste namnet som kan frälsa och som närkant du kan frälsa i behöver. Måtte god finna att lärarna och ja, färra vid. Amen. Amen. Så god finns jag alla ärna. Tusen tack för det, Aaron. För Cynthia, vi får ha en låtsaslåt nu och prisa god tillsammans. Vi börjar vid löjmen till din kross.
för att synja bojare och bara minna av bönerummet som är uppe uppdrag trappnar första hål till vänster. Här är ett rum här man kan färra bäja för förbön eller samtale eller bara för att bya för sig självan eller samman. Så bara uppmuntra dig till att bruka det. Hvis det är också som ligger dig när jag ställer det här det där bruk för att färra. Att bya eller att onka bya för dig för äntligen. Det är så gott att ha möjlighet att affära. Det är inte alltid att det ligger lätt för att långt och säga att jag kan spela för mer. Och det behöver inte vara ett stort problem, men det kan det också vara. Så följ dig äntligen fri till det. Ja, och så för det syns jag du skapade mig.
sorg og pyn og grøye. Nästa vers. Her vi krossen skjelvande, du og Herre fanns med. Her vi tøyn og kærløyga, fast til tøyn to bans med. Krosseren. Krossoren, krossoren, at moi næra bære, til et her og i himlen kom, bedre prøys fram August lamba krossen om, til suttje henga, ui hans skugga kvønn og dag, lær du meg at genga. Krossoren, krossoren, at moi næra bære, til et her og i himlen kom, bedre prøys fram Nærtja krossen om nu, lundjast vil og boja, rått og i skuin og kjemur du, skjøttar stunder loja. Krossoren, krossoren, at moi næra bære, til et her og i himlen kom, bedre prøys fram Krossoren, krossoren, at moi næra bære, til et her og i himlen kom, bedre prøys fram Krossoren, krossoren, at moi næra bære, til et her og i himlen kom, bedre prøys fram Så kommer upp en. Sind eins an. Ja, nu ferdig narskast enda nå. Og jeg skal bare enda en bøn, at nå først synes jeg en sang. Men Aaron, så skulle jeg ha noen løsninger. Og det at bønner og samtalerommet vil åpne vi at nå møte, en løte. Og i morgen, som jeg sier, tar vi Q&A her klokkan 2:30, og vi börjar vi døvra. Så blir det Q&A her av Patlanon, og så at nå blir det trekka måneder her man kan prata vi følelsene av det. Og så skal jeg slusse at ungdomsmøtet 8 kl. Her, i morgen kl. 8, og vi streamar Øysten i morgen, så det går det godt til folk. Så det kommer til å vise mulig. Og så 18. møte, så bjør Maria, Daniel og Kare Mulleren til kan spille kort på skjermen.
minns vad det var. Det är 3 år gott, ja det. 2, ja. Och ja, här kommer sig också nummer hvis det inte finner nian. 18 möte. Ja, så ska jag bara ända i bön. Gå god, tack för det. Tack för att du måste också nej efter i det. Gå god, så att du får hus och nej efter morgon och att du var så större att du sände den ena son att dödja för oss. Här han blev hängt av en kross och döj. Så man ångade det görs något skaft i sin liv. Och han är ångat synda, men alliga måtte han dödja för att vi kunde bli frälst och kan till en god. Tack för att ditt frälsverk är så störst och att du är plats för oss. Så att vi släkt inte har uppbörda. Jag vill bara be för kvällen och göra att du måste vara vid i samtalen och att det ska bli ett sa som är sjåa och att det må vara avvuxet tycker jag gott. Så be för stövn och göra att det är ett år och 2 som ska vara i fokus. Det blir för. Amen. Vi får synge en sang samman är den som det största. Och även det ställen är nekfett här vi att fylja Jesus och att färra här som han ber om färra. Så vi får synge vi Jesus är valt att fylja. Han är värd att fylja. Låt jag kom synge ända vittnesbörden samman. Jag har Jesus valt att fylja. Kan du på skärmen? Välkomna rösten. Skulle du få en på skärmen? Jag har Jesus valt att fylja. Kanske värn som listan om det var munskilt. In
Tack för fullt. Och hon det kan äntligen vara.